Glöm inte att se nästa avsnitt av Pike Fight, får vi se när Team Storm försöker jaga ikapp de andra teamen. Ja, gå in på Free Water Pictures YouTube-kanal och se nästa avsnitt. Ja, det sitter bra! Nu går snart linan. Oh, den leter. Vi har dividerat fram och tillbaka så vi kommer göra en riktigt lång förflyttning nu. Ja, nu är det. Go big or go home. Ja, nu är det.